Välkomna! Idag befinner vi oss på Ängelholms egendom som ligger i östra Östergötland. Fastigheten ägs här av Fredrik som förvärvade fastigheten för 2 år sedan ungefär och vill utveckla fastigheten. Både vad det gäller produktionen, även fånga upp de värdena som finns med vad det gäller att utveckla naturvärdena. Och det har vi påbörjat ett arbete med. Och vi har anlagt 3 stycken våtmarker, varav den här är den största. Ja. Du kan väl berätta lite om dina tankar? Ja, Fredrik Soljesjö heter jag då och äger fastigheten som Johan pratar om här. Vi har ju jobbat med att utveckla både skog och vägar och våtmarker för att förstärka fastighetens helhetsbild. Men jag är väldigt intresserad av vilt och natur och fåglar och djur. Så jag jobbar ju mycket med de frågorna för att lyfta de mjuka bitarna. Och våtmarker är ju då en fantastisk sak att jobba med. För det bidrar ju till mycket mångfald för fastigheten. Och framförallt skapar det ju väldigt mycket levande miljöer för fåglar, men även klövvilt och insekter och sådana saker. Och här är vi ju nu på en ö i Östersjön och vi har ju fina grunda havsvikar i bakgrunden. Så det här kommer ju bli ett fågelvatten som blir 3-4 hektar beroende på säsong. Och här kommer nog ett antal väldigt ovanliga arter häcka förmodligen. Nu är detta nyanlagt, det är ju bara knappt någon månad eller två, så det ser ju ganska trist ut i nuläget, men det har ju redan börjat fylla på vatten här och det kommer ju grönska och det kommer komma fåglar snart också. Mm. Det var tranor här när vi kom. Ja, precis. Ja. Jo, men det kommer nog bli en del vada. Rödbena tror jag kommer häcka. De finns ju här redan i området. Men det förstärks ju. De får ju en ny fin häckningsbiotop här. Sen tror jag faktiskt att det kommer att häcka svarthakedopping till exempel. Mm. Och även smådopping som är 2 ganska ovanliga doppingarter. Mm. Då. Men framförallt svarthakedoppingen är en sån som gynnas av anlagda våtmarker. Fiskfria vatten vill de ha. Mm. Nu kanske det ser lite tråkigt ut när det är så här färskt. Det är ju inte som sagt mer än en eller 2 månader gammalt. Men de här gråa, nygrävda ytorna kommer ju att varefter tiden går smälta in i landskapet runt omkring. Och vi, som sagt, vi kommer så in dem. Så de kommer inte alls bli lika påtagliga förstås. Sen genomgår ju en våtmark en ständig utveckling kan man säga. Så den ändrar ju mycket karaktär under tiden. Så när det är det här läget nu så då gynnas vissa arter när den är precis nyanlagd. Då häckar ofta till exempel mindre strandpipar än vadarart som vill ha öppna. Sandbryter. Ja, den är ofta häckar kanske 2-4 år. Men sen när det liksom har grönskat igen då försvinner den ofta. Så att vegetationen utvecklas ju hela tiden och våtmarken åldras också. Men det, ofta är det en ganska explosiv utveckling i början för det finns ju så mycket näring i marken som då gynnas av vattnet här. Men sen brukar det gå tillbaka så därför har man ju även en nivåbrunn. Själva munken ska vi inte kalla det. Här är ju en egen lösning som vi har tagit fram. På de här lite mindre vattnen så behövs inte de här väldigt stora munkarna som finns. Det här är ju ett 200 rör, avloppsrör som ligger upp i den där. Och sen så är det ju tänkt att vattnet ska rinna över den här svarta röret. Ner och ner i 200 röret. Så trycka upp och sen ner. Och sen rinner det ut i befintligt dikessystem då. Och när vi vill tömma vattnet så sitter det i kröken som går ner genom vallen. Så sitter det en lucka som vi helt enkelt skruvar loss. Om man vill tömma vattnet. Och då kommer man ner på nollnivå helt enkelt. Så, då står vi vid ytterligare ett av de vattnena som vi har anlagt nu det sista året. Det här är också ett par månader gammalt. Jajamän, och även här blir det ju en näringsfälla för det mynnar ju ut mot Östersjön här också. Sen blir detta vattnet något annorlunda kan man ju säga, för här blir det ju inte beteshävdat på det viset. Utan här kommer vi väl kanske putsa en del, men även släppa upp kanske lite vegetation och buskar. I kanterna, precis. Även om de ligger liksom
på öar båda två, så blir det lite olika karaktär på dem. Och det är ju värdefullt också att ja. Man får olika typer av vatten. Och sen så som sagt att vi är rädda om den här sidan när vi får de här grunda strandängarna. Sen är det ju så att med alla viltmark, eller viltvatten eller våtmarker så handlar det ju om att höja alla typer av värden. Vi höjer rekreationsvärdet och det är inte bara naturvårdsvärdena vi höjer. Jaktvärdet inte minst. Alla de här våtmarkerna kommer att bli viltmagneter. Vi vet ju att det är också en ur fastighetssynpunkt också en värdehöjande att anlägga de här. Och så framförallt det viktiga att identifiera de områdena som kanske inte genererar så stor värdeproduktion idag. Precis. Det är ju att, konsten är ju att hitta de ställena där du har naturliga förutsättningar för våtmarker. Nu står vi vid ett av de lite mindre vattnena som vi har anlagt. Idén kläcktes ju egentligen när vi gick här och planerade in den här slutavverkningen. Ja, då såg vi ju att här kan vi nog göra ett viltvatten. Ja. Men sen lät vi det vara till vi har avverkat för att se lite hur det såg ut då. Och hittar man de här naturliga platserna så blir ju kostnaden också. Dels produktionsbortfallet blir ju litet, men även kostnaden för att göra själva, eller skapa. Ja, det är ju lågt. För här har vi ju bara gjort en liten vall egentligen med ett överfyllningsrör. Så att det är ju inga större pengar. Ur ett produktionsperspektiv för hygget. Nu har vi leder bort det här ökande rörliga markvattnet som kommer i anslutning till att det blir en hyggesfas. Vi leder ner det, tar hand om det och sen vidare ut i alkärren. Ja, och de är ju som lungor i en liten oas i det här området. Så att, precis.